Hej och välkommen till en video, och med mig har jag... Smash Spider. Det här är ytterligare en snack med subscriber, eller subscribersnack. Och jag har fel på. Vi tänker döda, vi kör Herobrine Mansion. Herobrine Mansion. Herobrine Mansion. Alltså, vad svår då. Jag tänker... Det är riktigt uppebo, jag kan inte se hur bra de är. Jag får lite bildskärm på det här. Ja. Yeah. Så jag sköt en pil på honom. Han tog typ ingen skada alls, kolla på honom. Så använde jag fel pilbåge också. Därför. Han är ju... Jag vet inte. Vi ska se om jag ens kan döda honom på det här. 20 minuter. Vi håller på att farma, vi kör. Okej, de håller på med mig, så du kan bara gå och skjuta på honom. Jag missade till. Nej, jag dog. Du prickade... Oj, shit, vad mycket du tog. Han är i svärdmode. Vi måste slå på honom nu. Nej, du kan skjuta på honom fortfarande. Nej. Ta nu ut dig. Nej, nu måste vi slå på honom. Det kommer ju ta år. Man dör... Kan jag skjuta på honom ändå? Ja, du ska kunna. Nej, det kan jag inte. Vi måste slå på honom. Du får min yxa här. Det är omöjligt. Jag får min yxa. Jag har mina bows på döda. Alla. Nej, han kommer upp igen! Men han är ju fortfarande i svårdmode. Nej, alltså, skjut han en gång till! Skjut han en gång till, då är han jättelåg. Nej, jag dog precis, jag kan inte göra någonting för jag dör på en gång. Dö, motherfuckas. Jag skjuter honom för långt. Och jag fick en träff på sista. Det gick åt en bow gick det åt på. Okej, slå ner, jag kommer upp. Jag slår på honom direkt, sluta inte slå på honom. Nej, och så kan ni iväg. Slå på honom. Han har sitt lilla berg där borta. Fortsätt slå. De här skelligdonserna, kan inte de sluta typ spåna? Jag runnar bara förbi. Jag kommer dö då. Jag dött typ 40 gånger har jag typ dött. Jag fick han låg. Okej, vi måste bara runna upp. Vi försöker bara runna förbi skeletten. Det är bara bli wither effect. Vi har ingen chans att ta på oss alla ändå. Alltså de one-shotar mig när de är så fett många. Jag använder återhämtning 2 gör jag typ. Ja just det, jag har ju... Jag ränner ner i lavan. Jag har ju jävla potions. Jag har en power-up så jag kan slänga på potion på dem. Men det går inte att dricka sin potion, man hinner inte. Jag ser om jag kan slänga 3 potions så att allihopa dör på dem. Nej, han träffar mig. Jag är mördad. Alltså, vi kommer inte fram, det är supersvårt där. Alltså jag är död, jag lovar. Han är uppe i luften igen. Han är i sword mode. Nu så. Funkar de här potionerna på? Jag väntar, stå och slå på han. Alla skelettar är typ på mig. Nej, jo, de ser det inte. Alla är här. Okej, du dog. Och spring bara förbi. Det är bara att springa in på hela tiden på honom. Ja, jag kan spela in om det tar så här långt tid hela tiden. Nej. Och han är här. Fortfarande. Kan du inte klippa? Tills vi får in det lite. Ja, jag fick han. Jag är på. Ja, så skjuter han så här typ 3 bollar som tittar på mig och hur mycket är en omedelbar hälsa? Jag kommer ramla ner i lavan. Jag dog. Det här är fett svårt. Det här går inte. Oj. Vänta. Okej, kanske vi kan klara någon på det här. Yes! Nej! Han dog i lavan! Nej, han kan inte dö i lavan. För han har simmat i lavan förut, han kan ju inte skadas. Men han, alltså alla hans grejer droppas i lavan! Men det där var sista bossen tror jag. Ja det var det. Men skojar du med mig? Tryck! Kolla om man kunde trada på det här hela tiden. Nej vänta. Jep, hade vi haft ben hade vi kunnat trada på oss jättemycket sådana. Och kolla på sista sidan och så. Jag har en stark ben. På riktigt, jag har också jättemycket ben. Vad fan har vi gjort? Ja, vi dödade han, vi klarar mappen. Jep, vi fick aldrig se slutet på det här. Kill the wither.
Nej, han dog i lavan. I alla fall, tack för att ni har kollat. Okej då.